Bacondagen här. Idag så är det internationella bacondagen. Och för att fira denna fettiga måltid så har vi köpt in 3 stycken produkter som har baconsmak. Bacongodis, som ser lite ut som polkagrisar. Sen har vi då baconlepsyl, bacontandkräm. Så då ska vi tätta det här. Börja med godiset. De luktar mer så här rök än bacon. Det står att det ska vara rökigt, sött, smakrikt och köttigt. Får vi väl testa då? Smakar polkagris i början. Och bacon. Och för... Jag får äta det här. Det, alltså, det, ni vet så när man äter typ en hamburgare som är så här rökig. Bacon istället för kött. Det är smaken, det ska inte finnas. Bacon är gott med ägg till eller typ på en macka eller med pasta kanske. Jag fattar inte varför folk skulle vilja äta det här. Nu när jag har ätit så här bacongodis så kanske jag måste borsta tänderna så. Bacontandkräm. Jag fick det på näsan. Det här luktar bacon så... Åh, den är vit som ni ser. Varför? Alltså, när jag inte har tungan emot det så är det som att borsta tänderna helt vanligt. Det smakar inte typ mint eller så som de flesta tandkrämer, men det har bara ingen smak. Det luktar bacon, men det smakar faktiskt inte bacon. Nu är det alltså dags för läppsylet. Okej. Okay. När man har det runt munnen så känner man mycket mer hur det luktar. Det smakar mer bacon. Hånglar man med en baconälskare så är det nog inte så dumt. Men alltså, ni ska ju inte ha på den här om ni går med en random person liksom. På en dejt och ska hångla liksom. Nej. Om det är typ 2 baconälskare då kan ni ha det. Eller att du är kär i en baconälskare, då kan du också ha det. Då har vi i alla fall testat alla 3 baconprodukter och... Jag kan ju säga att godiset måste vara lite värst, sen läppsylet och sist tandkrämen. Hejdå! Vänta, stanna kvar! Vi måste ju testa äkta bacon också. Bacon! Nu ska vi lägga det här på tandborsten. Sådär. Det smakar mycket mer bacon. Hejdå!